vår forskning handlar om att förlänga burarnas livslängd. Vi vill ta fram en metod för att testa andra broar som är lika som Kalixbron som vi har här idag. Så vi vill köra med en konvoj av laster över bron och så vi kan bedöma enklare och snabbare vad är det för faktiska kapacitet av bron och hur kan vi använda den för att förlänga livet av befintliga broar. Det finns ungefär 800 broar av den typ som vi har här i Kalix idag. Vi kan bidra till hållbarhet för att vi kan spara materialer istället för att bygga en ny bro om det behövs inte. Vi kan spara mycket material där och vi kan spara självklart skattepengar för samhället. Och den det, självklart det är också en fråga om säkerhet. Så här i Kalix genomför vi testerna genom att instrumentera bron med olika sensorer och sen vi samlar ihop data under realistisk laster när vi har en konvoj med mätt känd vikter passerar över bron. Nästa steg på vår forskning är att implementera denna metod på olika andra broar också. Utveckla en metod som kan passa på andra typer av broar för att olika typer av broar beter sig på ett annat sätt, på olika sätt. Vi har bedrivit forskning där vi har testat broar under 30 år här i MCE-laboratoriet. Och det började med Malmbanan när man skulle höja axellasten där från 25 till 30 ton. Och frågan var om de befintliga broarna klarade den lasten. Efter att bron i Kalix är färdigprovad på plats så ska vi montera ner den och ta delar av den hit i laboratoriet för att kunna undersöka dem mer i detalj och kunna titta på hur mycket nedbrytning som har skett i bron under de här 50 åren den har levat. Och vi ska också kunna se vad är det för kvarvarande hållfasthet i den och hur samverkar betongen och stålet med varandra.